Frontside Electronics AB i Göteborg står för rationell elektroniktillverkning med nästan 40 års erfarenhet. Vi erbjuder avancerad elektronikproduktion av till exempel kretskort med en av Sveriges modernaste maskinparker. Våra uppdragsgivare är ledande företag inom många olika områden, men de har en sak gemensamt. De höga kraven på kvalitet och leveranssäkerhet. Frontside Electronics står för effektivitet, noggrannhet och omsorg. Vi arbetar nära våra kunder med öppenhet och en tydlig dialog. På så sätt kan vi erbjuda svenska produkter av högsta kvalitet, anpassade till våra kunders önskemål. Bland våra produkter kan nämnas geologiska mätinstrument, medicinutrustningar, trafiksignaler och övriga industriapplikationer. När nu nästa generation tar över verksamheten efter många år lär det gå undan. Med Frontside Electronics får du precision och kunskap för din trygghet. Kontakta oss på Frontside Electronics. Kanske kan det bli början på ett långvarigt och givande samarbete.